Midsommartravet för mig, det är midsommarhelgens stora höjdpunkt. Det är liksom först är lite förberedande midsommarafton kvällen innan, och sen så är den stora höjdpunkten är midsommartravet på midsommardagen. Mitt bästa midsommartravsminne hoppas jag att jag ännu inte har upplevt, men av de jag har varit med om hittills så är det Fiskdamm när jag var barn och Etain Royal seger för en 18-20 år sedan någonting när jag var här. Midsommarafton skiljer sig nog inte så mycket från den gängse midsommaraftonen, bortsett från att det brukar vara tradition att vi kör ponny på idrottsplatsen IFK Bjurfors på dagen. Så jag skjutsar och rider och grejer med små ponnysarna. Trevlig midsommar! Tack, tack!